Nej, vad tusen, nu har all glass smält. Allt är förstört. Hej. Ja, men tjena. Är det något fel, eller? Ja, det kan man säga. Glassbilen har stängt av helt och hållet och kylen har försvunnit i den. Så nu har all glass smält, tyvärr. Glassbilen? Jag behöver ha glass. Hej, glass, snälla. Jag har pengar. Jag har jättedåliga nyheter för dig tyvärr. Glassbilen har gått sönder så all glass är smält. Det finns ingen glass kvar förutom smält varm sörja. Nej men gud, han svimmade. Nej men gud, okej, så jag ska försöka få igång glassbilen så snart som möjligt. Och så ska jag då föra han till glassbutiken så ska han få glass. Tyvärr så går inte glassen i glassbilen att rädda, men jag har ju fortfarande kvar glassen i butiken. Så då ska jag se, jag ska få se för att precis det finns ström i kvar och glassen är fortfarande bra.